Wow. Jag vet knappt vad jag ska säga. Vilken resupplevelse. Det ser helt otroligt ut. Välkomna till min reseserie om Etiopien, ett av Afrikas äldsta och mest välbevarade länder. I detta avsnitt kommer jag att utforska huvudstaden Addis Abeba. Här kastas jag rätt snabbt in i främmande situationer. Jag älskar stämningen här. Riktigt levande marknadsområde. Kolla den här killen. Åh! Local beer in total local beer. You can try. No problem. Ni som den puttrar alltså. Det här kommer vara riktigt gött. Följ med när jag försöker utforska så mycket jag kan av denna fascinerande storstad. Folk gillar inte kameran ibland och vissa är jättetrevliga. Men det här hade jag inte gått runt själv, tror jag. Miljonstaden Addis Abeba har vaknat till liv och jag möter upp med min guide Getta Hon. How are you? Is the camera ready already? Han har massa saker planerade för oss idag. Vi hoppar in i bilen men hinner inte komma långt innan jag ser något som fångar mitt intresse. Ja, titta här. Getta hon förklarar att jag har landat i Etiopien precis när 40 dagar lång köttfasta har tagit slut. Detta firar såklart med att man köper hem en get eller en ko till familjen för en redig festmåltid. All right. So everyone is so hungry for meat to go and buy this. You have to eat meat. Yeah. Yesterday was there fasting. Därför är huvudstaden full av såna här små djurmarknader idag. Och det verkar ju faktiskt vara en rätt bra business. Köttfasta är vanligt i Etiopien då många följer en kristen ortodox tro. Totalt blir det runt 180 dagar per år utan kött. Det är faktiskt rätt få som känner till att Etiopien blev ett av världens första kristna länder redan på 300-talet. Som följd kryllar landet av vackra kyrkor. Och från ingenstans är det som att jag kastats in i en helt ny värld. Jag var med på att landet följde en väldigt gammal version av kristendomen, men jag var inte förberedd på hur annorlunda det skulle vara. Här går många till kyrkan varje morgon och inte bara på söndagar. Folk ber barfota, kysser kyrkväggarna och bönutropen från prästerna sker på språket Gets, ett språk som är äldre än latin. På många sätt har tron bevarats i sin ursprungliga form i över 1600 år. Det är så himla fascinerande sånt här. Även om det är en religion som inte är helt främmande egentligen, så är det... Jag vet inte, det är en riktigt häftig känsla att bara stå där. Så det är typ tung stämning när alla där tar ju det här på så stort allvar. Jag kan se det i blicken hos folk. Ja, riktigt häftigt. Vi fortsätter på det här spåret och åker upp till en av Addis äldsta kyrkor som ligger i stadens bergiga utkanter. Men när vi kommer fram till Entoto St. Mariam-kyrkan, som den heter, är det inte de vackra färgerna eller den coola prästen som fångar min uppmärksamhet. Istället är det den stora mängd utsatta människor som samlats utanför kyrkan i ett försök att få vardagen att gå ihop. Rich people, they come to here in the church and then they help for the poor people for food. They come to take away and then they help for everybody. Yeah, they give for free. Det är såklart jättesorgligt att höra att folk behöver tigga för mat.
Samtidigt är det vackert att det ändå finns de som hjälper till. Även om det kan kännas som ett jobbigt och känsligt ämne känner jag ändå att jag vill veta mer. Genom Gettahons kontakter fixar vi därför så vi kan åka hem och prata med de människorna som måste tigga för att ens kunna sätta mat på bordet och betala hyran. Detta är Birtukan. Hon bor ensam med sina 3 barn på några få kvadratmeter och har varit snäll nog att låta oss ställa jobbiga frågor och få se hur hon lever. Bland annat berättar hon att hon varje månad kämpar med att betala hyran på cirka $15 och att hon får klara sig utan tillgång till rent vatten eller el. Can you ask her how much she makes a day? በቃ ምን ያክል ትሰሪያለሽ? በቃ ያገኘው በወር ነው 200 ነው የሚከፍሉት ቀድቼ You know, she work with water. She clean water from someone to put she pay 700 birr, and then she clean the asphalt. She get 900 birr, and then otherwise the rest of money she ask people. So every month she has to find some way Someone, to get... someone is help her. Ja, om vi tar dagens växelkurs har de som sagt $15 i hyra och cirka $12,5 i lön. Birtukan är i en svår situation, men hon är långt ifrån ensam. I Etiopien beräknas mellan 27 och 50% av befolkningen, cirka 31 till 64 miljoner människor, leva på mindre än $2,15 per dag, vilket är under den internationella gränsen för fattigdom. Det betyder att många måste kämpa för att få ihop pengar till de mest grundläggande behoven. Nu har Birtukans barn kommit in i rummet och samtalsämnet ändras till skolan. Hello, Her daughters. how are you? Salam bey. እንደዚህ ነው. So they started school now? No. No? ትምህርት አልጀመራችሁማ? አሁን ጀምረው ጀምሯል ግን አልገቡም the school on they start but they are not starting. Because The they school- don't have books. Yeah, they don't have books, they don't have paper for book, and they don't have pen also. The school already they start, the government school, but still they didn't start it. Detta är ett väldigt känsligt ämne och Birtukan får svårt att hålla tillbaka tårarna. När jag frågar vad hon skulle göra om hon helt plötsligt fick en massa pengar är det självklara svaret att sätta barnen i skolan men också att hjälpa andra i nöd. I have to work hard, I have to study my daughters, Yeah, and then I can help to other person. Other people. Yeah, she said. Yeah, I will help. That's my whole dream, she said. Jag vet ju om såklart att det finns fattigdom. Men när man bara får höra alltså siffrorna så här svart på vitt så blir det så sjukt att ta in. Och sen att barnet ska gå i skolan för man inte kan köpa en enkel sak som en penna. Det är hjärtskärande verkligen. Men det här är någonting som man måste visa upp ändå. Det är tyvärr en sida av landet och många andra länder i närheten här. Jag är jättetacksam för att de släppte in mig och kunde visa mig omkring i alla fall. För de som undrar valde jag självklart att hjälpa Birtukan så gott jag kunde innan jag och Gettahon fortsatte vår dag. Okej, vi har nu stannat vid detta köttstånd barställe där jag får testa lite lokala delikatesser. Oh, it's beer? Yes. Ah, I thought it was tea. No. That's local. Come on. Alcohol, you know? Local alcohol. Oh, You can try it. Give you. You can try. No problem. I have had No problem. no breakfast. I'm gonna be Local. No problem. Course alvella yellow. Ah, Just chicken. taste little bit. Course alvella. It's local beer, you know? It's homemade. homemade. Oh, där kan man lite Yeah, it's hembränt homemade. där. Everything is Local. Allah. local beer in Ethiopia. Local beer. You can try. Try, no problem. Local beer, you know? It's made by hand, made by home. Not sale, you know? Yeah, good. At home. Yeah. Shut. No more. Ja, det var ju inte så farligt faktiskt, men inte jättegott. Smakar väl som de här dyra iperna man kan köpa. Hallå?
Jag blir även bjuden på en annan lokal favorit, men den vågar jag inte smaka på. You eat it? Oh, crazy. Liver? Is that the liver or the heart? Yeah, the liver. liver. Yeah, liver. Yeah. Liver. You can try it. No, I'm not gonna eat it. No, you. Wow. It's good? No. Jag tycker inte lever är så gott. Jag ska inte äta den rå här heller. Jag tror det kommer bli magsjuk-risken har nog inte varit högre på den här resan. Ja, det är häftigt att vara. Efter det råa köttstället var det dags för dagens höjdpunkt nere i centrala Addis Abeba. Jag älskar stämningen här. Riktigt levande marknadsområde. Kolla den här killen. Åh! Ja, riktigt starkt ändå att bära det där på huvudet. Wow. Vi har nu tagit oss till The Mercato, Afrikas största utomhusmarknad. Trots denna utmärkelse vet man inte riktigt hur stor marknaden är. Det enda jag hittar är att den uppskattas vara flera kvadratkilometer stor. Att marknaden kallas just Mercato kommer från italienskan och kopplas till Italiens ockupation av Etiopien under 1930-talet. We are in Mercato, the biggest market of Africa. We are the top of the hill now. Yeah. Good view. Yeah, good view. What type of things can you buy here? You can buy whatever you want. Yeah. Everything there is. Everything. You can buy, you can sell. Whatever you want, you can find here. Let's go and Go check down. out some shops closer and see what they have. Yeah, you can go down. Yeah. Ja, helt underbart. Eftersom huvudgatan främst var full med massa plastig krimskrams gav vi oss snabbt in på smågator. Ja, det blir gått in på ännu mindre vägar här. Det börjar bli mer och mer uppmärksamhet på mig. Folk gillar inte kameran ibland och vissa är jättetrevliga. Men det här hade jag inte gått runt själv, tror jag. Hello! You wanna say hello? Hallå! Ja. Ja, det är riktigt annorlunda här. Ja. Som ni hör har vi kommit till metalldelen av marknaden. Jag hade varit helt döv om jag jobbade här. Alltså stå där och banka. Det kanske inte är den värsta delen av jobbet. Ser jävligt tungt och tufft ut. Men alltså hörseln skulle vara helt borta. Can shoot. Yeah, I did. Hello. How are you? Are you Nabara? Very cool. Vi lämnar marknaden för att åka till stadens kärna. Oh wow, they're really good. Med sina cirka 5,2 miljoner invånare rankas Addis Abeba som Afrikas 11:e största stad. Vissa menar att Addis kan jämföras med Bryssel eftersom den Afrikanska unionen har sitt huvudkontor här. När man tar sig till centrum märker man två saker. Vägarna är nya och fräscha och så byggs det så det knakar. Skyskrapor och moderna byggnader finns överallt. Samtidigt finns det en annan sida av detta. Även om utvecklingen är tydlig bor fortfarande omkring 60% av Etiopiens stadsbor i slumområden. Glädjande nog har dock mycket förändrats. På 90-talet låg den siffran på hela 95% enligt FN. Okej, nu har det äntligen blivit dags att testa Etiopiens kanske kändaste exportprodukt. Har ni smakat vårt kaffe? Jag skrek till när jag såg den. Jag skrämde typ alla i butiken. Det ska bli häftigt att smaka på etiopisk kaffe. Det är ändå typ hypats upp i mitt huvud som så här. Ja, kaffe kommer från Etiopien.
Det är här många skörder är. Det känns så jävla färskt och nära källan. Och så är det här kaffestället typ ett av de kändaste ställena i Addis Ababa att dricka kaffe. Så ja, det ska bli jävligt häftigt. Jag är taggad. Ja, satt med på gatan. Det fanns inte så mycket plats där inne att sätta sig. Poppigt ställe som sagt. Mitt i trafiken. Ja, stark jävel har jag hört att det ska vara. Eller det ska vara en stark jävel här. Ja, riktigt gött. Det känns typ som en redigt stark espresso fast lite mer typ jordlig. Eller hemmagjord på något sätt. Alltså det är inget negativt. Riktigt nice. Ja, det var som jag trodde. Det är rejält med krut i den här. Enligt legenden sägs det att kaffe upptäcktes för över 1200 år sedan i Etiopien när en herde märkte att hans getter blev ovanligt pigga efter att de tuggat på en kaffebuske. När han själv testade kände han samma effekt och resten är historia. Idag är kaffe en stor del av Etiopiens kultur. Det är inte bara en dryck utan en social tradition där familj och vänner samlas för en daglig kaffeceremoni. The main reason why we do the coffee ceremony is to social with our friends or family. First you have to wash the green beans and then we roast it. And after we're done roasting it, we walk around to let other people smell the smoke. Ja, kaffet lagas verkligen på ett mer traditionellt sätt. Utöver rostningen brukar man mala kaffebönorna för hand och sen servera dem ur en klassisk lerkanna som kallas för jebena. I många etiopiska hem, särskilt på landsbygden, är ceremonin en viktig del av det dagliga schemat. Eftersom Getta hon inte har käkat kött på 40 dagar och jag inte ätit något alls idag börjar våra konversationer mer och mer glida in på mat. You have sheep or goats. Yeah. You can have. They come from countryside, by the way, Yeah. not in Addis. Ah, They come from north and south part of Ethiopia. it's the best. That's the best. They're big. Yeah, a little bit expensive, of course, but they're big. Fat. They're nice. They're quality. They're fine. You know, when you see to eyes, very like it, very nice. Yeah. You like it very well. All Like right. it, like that. Are you going to break the fast today? Yeah. Ah. Yesterday, you know. Yesterday you did it. Yeah, yesterday we didn't. No, Oh. we didn't. Today we eat meat. Ah. Yeah, we can eat together. I'm feeling honored to be part of Yeah, of course. of this. Yeah, we can have together. We can have good lunch together. Nice. Nice meat. Efter de där läskande orden hade vi inget annat val än att bränna bort till närmsta köttrestaurang. Time to break the fast. Thank you very much. Ni som den puttrar alltså. Det här kommer vara riktigt gött. Okej, nu kör vi. Då har vi köttbit. Riktigt gött kött. Alltså man sitter ju typ bredvid ett slakteri. Så det känns som att det går bara från slaktat till grillen direkt. Märks verkligen hur färskt det är. Har vi med lite grått fett också. Jävlar vad gott. Lite små saker. När man äter med händerna så är det... Jag kom på mig själv att jag käkar med vänster hand, vilket är... Det anses vara ohyfsat eller kränkande för andra. Jag tror det är ju toahanden typ. Så det är höger som gäller. So, beef here, what's this dish called? The name? Chocolatos. Chocolatos. Yeah, chocolatos. What do you like, the cooked or the raw? Which Both. one? Both. Both nice. No favorite. No. How does it feel eating meat again? It's good. Yeah. It's good. We're up to eat. We're up to eat.
Ja, härligt. Ja, käka inte med vänster hand. Jag har svårt att komma på ett bättre sätt att avsluta en händelserik dag än med lite utsökt kycklatubs, som jag fick lära mig att det hette. I nästa äventyr åker jag till den konfliktdrabbade Amhara-regionen. The threat of civil war looms once again over northern Ethiopia, as fighting continues to rage in the Amhara region. Federal forces have spent the past 2 years trying and failing to stomp out a new insurgency in Amhara, which escalated dramatically last month. Ethiopia's Amhara region reportedly continues to witness fierce fighting between federal troops and local militias. Ja, nu kanske ni undrar, vad fan åker jag hit för trots rapporter om en eskalerande konflikt och avrådan från utrikesdepartementet? Jo, förklaringen är inte mer komplicerad än att regionen sägs vara en av landets allra vackraste. Full av otroliga berg och en orörd natur. Det är helt jävla otroligt att få gå runt här med de här söta aporna. Alltså jag tror aldrig jag har sett såna här raka jävla stup. Går bara rätt ner. Och samma här. Naturen i Amhara är helt otrolig. Dessutom var det väldigt häftigt att få se mer av landsbygden, vandra runt på marknader och lära mig mer om Etiopiens kultur. Stort tack till alla som har kollat. I can't really see you. Can I zoom?